på hemvägen kväll från en dans till ställ. Jag var trött och hade tagit ett par öl. Jag gick längs gatan och ljus för länge sedan tagit slut. Jag ville tänka och var för mig själv. Då hörde jag halvkvävda rosslande stön och då var dunsar om slag. Jag såg tequila stå och sparka och slå på den fjärde som de slagen och spak. En spark rätt i skallen. Hur fan kan man behandla någon så? En spark rätt i skallen. Hur mycket värde har en människa då? Jag är ju blåögd naiv, så jag är världens batteri. Och sa ge fan i att banka och slå. De tittar upp från sitt jobb och rusar fram som en mobb. Kan ni gissa vad som händer då? Jo, en spark rätt i skallen. Hur fan kan man behandla någon så? En spark rätt i skallen. Hur mycket värde har en människa då? Där låg jag i gatan, allt var asfalt och blod. Och mina chanser var tämligen små. Om jag reser mig upp så slår de ner mig igen. Och om jag ligger så sparkar de på. Jag kan tänka, alltså lever jag. Vem fan vet hur länge till? Här känner det och skuddar stoftet innan de prickar in en straffar till. Så jag gjorde en rivstart och klarade mig det. Jag har aldrig någonsin sprungit så fort. När jag kom hem tvättat dit i mina blödande sår och gav mig värme som bara hon gjort. Jag fick ligga en vecka i kärnskapning. Hela huvudet gick mage och sköt. Om jag bara hade fått en spark till kunde jag lika gärna vara död. En spark rätt i skallen. Hur fan kan man behandla någon så? En spark rätt i skallen. Hur mycket värde har en människa då? Men om jag ser dem igen så kan jag sätta en spänn på att de inte skulle komma ihåg. För de är jag bara något som kom i deras väg. Något som de råkade trampa på. Hämnden är ljud.
Beatles, en historisk parentes. Och gamle Bob Dylan var bara en mes. Även om vi tyckte det var jävligt bra, fattar vi idag det är ingenting att ha. Nu vet vi bättre, knätopp ska det vara. När man dansar är det löjligt att hoppa upp och ner. Lita på att jag mår illa när jag ser en rockgrupp spela och publiken vill ha mer. Undrar om de jävlarna har någon kamrer. Vi måste förneka vår egen tradition, allt som har kommit från vår generation. Intala dig själv, det var inte vi. Elektriska gitarrer, denna satans industri. Ensam hemma och allting är tyst, då vill jag lyssna på något som är schysst. Ingen som ser mig, ingen som hör, ingen som skvallrar och ingen som stör. Och vilken känsla att lyssna på Rolling Stones och sjunga. När ni stoppar tillbaka skivan i sitt fodral, så är det en sak som vi vill att ni ska tänka på. Så här ligger det till. Du går aldrig säker för fiendens musik. Du går aldrig säker för fiendens musik. Du går aldrig säker för fiendens musik. Nej! Du går aldrig säker för fiendens musik. Säker för fiendens musik. Ingen går säker för fiendens musik.